Hej, det här är Ulrik Pettersson för Göteborgs filmfestival. Sitter här med Jens Lien, vars film Revolt precis haft Sverigepremiär. Hur känns det? Jo, jag tror det gick bra. Det var full sal i alla fall. Skrattade folk där du ville att de skulle skratta? Ja, det gjorde det. Det var ganska lik respons som i Norge, så vi får hoppa att det slår an i Sverige. Det ska ha premiär här snart. 14 april. 14 april. Revolt är en uppväxtskildring om ett barn som försöker göra revolt mot sin far. Och det är en film baserad på en bok av Nikolaj Frobenius. Vad var det i den här boken som du föll för, som du tyckte var intressant? Alltså boken är en slags delvis självbiografisk av författarens egen far och far och sönförhåll. Det jag likte var egentligen skildringen av faren, da, som är en ganska speciell, kontroversiell, upprörsk type själv. Och en fyr som på en måte blir på allt och nekter att bli vuxen. Och när då familjen kollapsar i en olycka som på en måte som sker med familjen, så grejer inte faren att ta hand om sonen och se sorgen sonen på en måte sliter med, så han på en måte är mer självupptatt. Så jag är fascinerad av farskikkelsen. Jag har tre tenåringar själv, och kanske därför att jag kände mig igen i noe, i alla fall det faren slet med, även om faren är en ganska extrem skikkelse. Det är en ganska känslig relation mellan far och son, samtidigt som du har lagt in ett punk soundtrack och en punkskildring i den. Var det svårt att hitta balansen däremellan? Alltså det var min intention helt från starten var att detta är en skildring om en ung gutt som måste växa upp i en drabantby och upplever en familjetragedi och måste kämpa sig ut av den på sin måte, och då via punken. Och jag var inte intresserad i utgångspunktet att lage en sån deprimerande film om den lilla stackars offret i den stora stygge världen. Jag var intresserad i att på något bruka humor och kontraster så att publikum i det ena ögonblicket skulle le och det andra ögonblicket skulle på något nästan angra på att de lo. Att det helt känslomässigt och emotionellt skulle bli kastat lite fram och tillbaka. Så det var planen från början, och det syns jag vi har fått till. Att det ska vara en, du ska på något bli kastat lite fram och tillbaka och inte helt vite hur du ska føle då. För ja, jag upplever på något att det är ju egentligen sån man känner som ungdom också. Det är på något en våldsam intens period. Sex Pistols frontfiguren Johnny Rotten är med i en litet hörn av filmen. Hur fick du med honom? Johnny Rotten ringte jag. Först ringte jag manageren hans, och han syntes det var en väldigt dålig idé. Och efter många telefonsamtaler så drog jag över till London och drog in backstage efter en konsert och sa att nu måste vi höra här. Och så pitchade jag hela filmen för honom, och så sa han: "Is the kid gonna survive?" Och så sa jag: "Yes. Okay, I'm in." Så han var vanskelig i begynnelsen, men etterhvert så gled han med, og han var utrolig en ressurs for filmen. Så vi har jo brukt masse Sex Pistols musikk i filmen, og det har han hjulpet. De rettighetene befinner seg jo ganske mange, så de har han hjulpet oss til å skaffe, og han har vært med oss å promotere filmen, og en utrolig fin fyr. Kling gæren enda, og fortsatt totalt uforutsigbar, og en masse styr rundt han, men Han har varit en hjälp, väldigt stor hjälp. Tack så mycket. Tack.